har precis upptäckt att det brinner på grannens balkong. Vad ska vi göra? But we need to, if they haven't... Well, one, two. That's the only thing. If that shit starts to burn, yeah. Yeah. Ja, hej. Jag ser att det brinner på vår grannes balkong. Ja, nu brinner det. Det blåser ju så mycket också. Nu har det tagit eld i någon typ av matta där. Ja, precis. Någon sån här konst. Jag tror det är konstmatta eller konstmöbel. Ja. Den där blir svår om man inte har brandsläckare. Jag har god uppsikt över balkongen. Så nu brinner det mycket. Ja, nu. Ja, det brinner, alltså det ser ut som en papperskorg som står på balkongen och det ser ut som de har en sån här grön konstmatta under. Så det är liksom lokalt papperskorgen, mattan. Och det är, ja, de har ett bord, ja, och sån här rotting plastmöbler tror jag. Nu är väldigt mycket folk här nere som står och kan. Vad är det? Det brinner. Det är eld. Hör du, nu kommer brandkåren. Firemen's are coming. Ja, vi är precis. Nu är ambulanspersonalen här och går utanför huset och ska titta upp på balkongen. Titta, plåster hjärtat. Du rev dig där också. Ja. Ja. Lilla skrutta. Plåster. Ja, plåster på armen. Ja. Ja, för du rev dig på fönstret. Mamma lyfte dig och så kom du åt lite tokigt. Åh, jag vet. Titta, många såna. Oj. Ja, men låt dem sitta ett tag så att det slutar blöda. Titta, brandmän! De har släckt en brand på balkongen. Har du sett? Åh, en tågplatte! Ja, men oj, lite snor har du också. Titta. Nothing happened. Ja, hej. Nu har det gått jättemycket tid. Klockan är 5:30. Sista ni såg var det här eldkaoset. Helt sjukt. Är det här sista dagen på en vlogg? Eller? Nu är jag helt förvirrad. Men i alla fall, vi åkte sen in till stan. Ni såg vi var ute och körde lite för att åka och äta ute istället för hemma. Så det har vi gjort nu och nu har vi precis kommit hem. Och vi ska städa upp lite. Tanken var att vi skulle städa lägenheten då, men det har inte hänt. Så det är nog med att vi bara städar upp röran som är här nu. Till exempel så började jag ju byta lakan på sängen. Och han bara halvvägs. Så att det här måste jag fixa. Ja, fixa lite tvättmaskinerna och sådär. Så det är fullt upp nu. Och så hörs vi imorgon igen. Tjingeling. Hej och välkommen tillbaka till en ny vlogg. Så, det är måndag den... Vad är det för datum, Bonnie? Nej, hon vet inte. Doktorn. Mot ryggen. Det är måndag den 16 mars. Bonnie är hemma.
Bonnie. Sasha, såklart. Där är hon. Bonnie är hemma för att... hon är lite snuvig. Så att då har de sagt så här på förskolan att minsta nysning, snuva, hosta, håll barnet hemma. Men även skickar de ut information igår, vilket jag tycker är bra, att om du har möjlighet att ha ditt barn hemma, jobba hemma, föräldraledig med ett annat barn, så håll ditt barn hemma. För att skydda personal, andra barn och deras familjer som kanske måste jobba och då måste ha sitt barn på förskola. Men det kan ju vara någon där som är extra känslig, har astma eller ja, ni vet, så. Så att nu är Bonnie hemma på obestämd tid. Eller hur, Bonnie? Kommer du ihåg att vi pratade om det? Att du ska vara hemma? Ja, vi hade en diskussion om hur alla var förkylda och då var man tvungen att vara hemma. Och det blir lite så, man klättrar ju på väggarna av att tänka så här, vad ska vi göra? Men låt oss ta tillfället i akt att göra någonting bra av de här dagarna, veckorna, vi vet inte. Så, vi ska vara ute så mycket vi bara kan medan vi ändå är friska. Så att det liksom är safe att röra sig i hissen och vi inte träffar någon granne i hissen som smittas av. Vi ska gå ut, vi ska hålla uppe träningen och vi ska ta tag i några hemmaprojekt. Jag kommer till dem sen. Sånt som är såna här surdegar att jag har tänkt göra, men eller vi har tänkt göra, men det bara händer inte för att det är ekorrhjulet och man, ja. Så det blir super. Nej, men jag känner mig på bra humör trots virustider. Det blir bra det här. Det blir bra det här. Då. Nearly critical. You make me stronger than I've ever been before. But also weak and the knees falling to the floor. Afraid I lose myself deep in. Hej, lunchen var kaos, nej. Men jag tänkte jag gör en lätt lunch för att Mrs. Chiquitita här. Är dålig på att äta lunch. Så att det vart ägg och banan. Så åt det. Var mer hungrig. Gav mer äggröra. Var mer hungrig. Så jag kan inte äta en till banan. Sluta med att hon åt en till banan. Hon vill ha macka. Du menar så här, varför serverar jag inte en riktig lunch på en gång? Men så kan det vara. Och det slutar med att jag åt bara 3 knäckemackor. Och jag är fortfarande hungrig. Så jag funderar lite på vad jag ska hitta på. Nu kommer jag på vad jag skulle göra, så att jag kokar pasta till mig själv så får vi se med parmesan och sådär. Jag håller just nu på att lägga upp lite grejer som jag ska... Eller så här, sälj och köp just nu känns lite mer. Folk säljer pussel. För så här, ska du sitta i karantän 2 veckor kanske vi lägger pussel? Ja. Men så jag har liksom ingen större ambitioner av att sälja, försöka sälja massa nu, men jag har den här påsen / overallen som Sasha haft i vagnen. Den har blivit för liten nu, så den ska jag skänka, för den fick jag själv skänkt till mig. Och sen den här fluffoverallen har hon också växt ur. Den tänkte jag sälja för en billig penning. Så jag tänkte testa i alla fall, jag tänkte testa att lägga upp de 2. Men så har jag massor med kläder så där, men jag väntar lite med det. Vad hände? Fick du vatten på strumpan? Man får ta av den då så torkar den. Och där, vet du vad? Och här också, okej. Okay. Tokigt. Ja,
Hon är jätteduktig. Hon, vi har kvar pottan för hon kom inte upp på toan själv. Och så häller hon ut innehållet i pottan i toan själv. Och så har hon sett att vi sköljer ju ur eller gör rent den här pottdelen. Den här. Så nu är det det som du vill göra själv, eller hur? Jag får sova. Ska du gå och sova? Hämta en napp. Ja, hämta en napp, okej. Okay. Really critical. You make me stronger than I've ever been before. But I'm so weak and the knees falling to the floor. Afraid I lose myself deep in your eyes. And all at once I'm found and recognized. Oh, you got me. Gud, matleveransen kom precis. Det är hur mycket som helst. Och han bara, jag har mer, jag går och hämtar. Oops. Tusen tack. Hej då. Alltså jag vågar knappt visa det här. Jag viskar lite för båda barnen sover. Men 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 kassar och 2 såna och 2 blöjor och 2 påsar med frysvaror. Ja, vi får packa upp det här då. Men grejen är att det är inte så illa som det ser ut. Faktiskt. Nu börjar jag alltså med undanflykter. Det är inte dåligt det här. Det kan se lite panikartat ut, men det här är köpt under kontroll. Okej, så bland annat så kommer jag i frysen lägga... Jag la 2 mjölk i kylen nu. 3 mjölk går i frysen. Plus 2 såna här matlagningsgrädde. Det som är mycket av är... Jag beställde 2 storpack toalettpapper. För det var så här, 2 stora för 69... Eller en för 69. Men så sålde de slut. Och då skickar de replacement. Vad säger man? Något annat istället till samma pris. Och då fick jag 2 sådana här stora plus då. För jag antar att det andra packet var större. Nej okej, ja precis. Så det här är toalettpapperna. Sen saknar vi hushållspapper. Så de här tar ju så mycket. Jag köpte 2 sådana. Till exempel. Och sen... beställde vi 2 stycken storpack tvättmedel, men de sålde de också slut på. Så då har jag alltså fått massa såna här istället. Jag har alltså fått 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 jag kan se nu, såna. Och sen har jag köpt 2, sockret var i princip slut, så jag köpte 2 sådana stora. Och sen har jag gått lite bananas, kan jag känna, på krossade tomater. Men vi hade inga hemma. Och då var det så här 3 för någonting. Så köpte jag 9 krossade tomater. Sen var det jättebra pris på ekologiskt kaffe. Och det försöker jag bara dricka. Så då köpte jag 4 sådana Gevalia. Plus var det bra pris för de här också. 2 för någonting, en billigare. Så då har jag liksom stockat upp på kaffe, kan man säga. Köpte 2 mjöl. Och sen är det så lite pasta, sallad, drickor, rapsolja, ketchup, chips,
Så här, disktabletter, Loka potatis. Ja. Så att det... Nu har vi. Så att det räcker och blir över. Ja, jag ska packa upp det här och sen måste jag nog väcka Bonnie faktiskt. Hallå, klockan är 1:30. Nu ska vi äta någonting litet, klä på oss och så att vi kommer ut i det fina vädret. Tjejerna är här. Så det är egentligen det som händer nu, för att det är sol ute. Blå himmel. Titta, fint väder. Vojne, vojne. Lätt vind. Jag ska börja. Jag håller på och viker ihop de här alla papperskassarna. Så jag har några kvar här. Sen är det klart och omöppet. My heart condition nearly critical. You make me stronger than I've ever been before. But also weak in the knees, falling to the floor. Afraid I lose myself deep in your eyes. And all at once I'm found and recognized. Oh, you caught me hard. Nu står Bonnie och jag här. Eller hur? Och vi ska laga mat. Vet du vad vi ska laga, Bonnie? Ja, vi ska kaka. Baka bröd. Ja, baka bröd ska vi göra sen efter vi ätit. Ja. Ja. Men nu ska vi göra stuvade makaroner och korv. Och du ska få äta snitzel. Nej, vill du bara baka bröd. Bara baka bröd? Ja. Är det det vi gör? Ja. Men vi måste laga maten först, sen bakar vi bröd. Ja. Okej. Okay. Mamma, vi ska baka bröd. Ja. Vi ska baka bröd. Okej. Okay. Okej. Okay. Men vi måste laga maten först, så efter att vi äter middag, då bakar vi bröd. Ni bakar hårt bröd. Hårt bröd? Ja. Oj. Det vet jag inte hur man gör. Jordbröd. Ja, mjukt bröd tänker jag mig. Typ tekaka. Tekaka. Ja. Men vi, som sagt, vi får vänta lite. För först ska vi laga mat och äta middag. Ska vi göra. Hej. Kameran är lite trött. Den säger battery exhausted. Klockan är 6:30. Vi äter middag. Plockat undan lite. Barnen leker sover. Leker du sover, Bonnie? Då är jag nu vaxar du. Ja. Vad är det? Och Sasha tittar på leksak. Och är också jättetrött egentligen. Men det är en halvtimme kvar tills läggdags för Sasha. Ja. Så nu är det bara att leka. Det är bara att leka. Plocka i ordning. Det gamla vanliga. Ordning och reda, löning på fredag. Hej. Klockan är 7 och jag har precis lagt Sasha. Bonnie är fortfarande vaken dock. Ja, det här var vår första dag. Vi får se vad det blir av det här. Första dag med Bonnie tills vidare hemma då. På grund av coronavirus. Inte för att vi har det, men för att förskolan har bett om att har man möjlighet att ha barnen hemma så ha det. För att minska spridningen. Ja. Ja, så det var dag 1 då, måndag. Så. Nu kvar, vi ska göra, Bonnie ska äta någonting och sen ska hon gå och sova om en halvtimme, 45 minuter. Så återigen plocka upp. Det ser ut så här. Grejer.
Ja, ta hand om lite tvätt här. Kanske vika ihop den där, här är jag. Hej, hej. Med min snyggväcknut på huvudet. Ja. Ja, jag ska ta och fixa ordning lite här och så hörs vi imorgon. Ha det så bra, hej då. My heart condition nearly critical. You make me stronger than I've ever been before. But also weak in the knees, falling to the floor. Afraid I lose myself deep in your eyes. And all at once I'm found and recognized. Uh-oh, you caught me, honey, unbelievable. Now that you got me, oh, it's unmistakable. Ooh.